har video till er. Det är inte jättemycket saker. Varför? Just. Idag tänkte jag filma en haul video för jag har handlat lite grejer. Det är inte jättemycket saker, men jag tänkte ändå att det var värt att visa er för att det har varit efterfrågat att jag ska göra mer haul videor. Hello. Så i helgen så var jag på ICA Maxi och handlade lite grejer som jag behövde. Och jag tänkte visa er vad jag köpte där, för att det är vissa grejer jag tycker väldigt mycket om. Det första jag köpte var ett shampoo och balsam från Head & Shoulders. Och det här är Henrik Lundqvist och Sofie Farman edition på de här shampoo och balsamet. De här är typ bland de bästa hårvårdsprodukterna som jag har testat. Luktar så himla gott. Sen så tog mitt torrschampo slut, så jag köpte ett nytt och det här har jag aldrig testat förut. Det här är från Garnier Fructis och det här är Nordic Hair Care Pure Volume. Och vad det här ska då ge är att håret ska bli lite fräschare och sen ska det ge en mer volym, vilket jag uppskattar väldigt mycket. Sen hade jag även slut på hårspray, så jag köpte en ny hårspray. Och den här är från L'Oréal Paris, Lime Studio. Ja, men jag har haft den här förut, eller min mamma har haft den och jag har snott hårsprayen av henne. Så jag testade den och jag tyckte om den jättemycket. Och vad jag tycker är bra med den här är att lockarna, eller liksom som jag har nu, de liksom stannar på plats, men det blir inte så här hårt, utan de är fortfarande väldigt mjuka och liksom går att liksom vara fingrarna igenom. En till grej som jag hade slut på var ansiktsfett. Och då köpte jag en som jag haft förut också, fast det var en annan förpackning då. Och det här är Daily Essentials Refreshing Wash Gel. Den här är för normal hud, men jag tror den finns för torr och fet hy också. Så ni kan ju alltid titta, men den här tycker jag är jättebra. Så ifall ni behöver en ny ansiktsfett så kan ni kolla in den här. Sen köpte jag även läppbalsam för att det är någonting jag måste ha nu på vintern. För mina läppar torkar ihop annars. Så jag köpte ett set av två stycken. Så jag har två stycken såhär Nivea. Bara vanliga. Och jag tror att folk underskattar de här. För att de här är jättesköna att ha. Så jag har, det var ett set av två. Så det här har jag vid mitt nattduksbord. Och det andra har jag i min jackficka. Sen har jag även köpt ett läppglansan. Sen har jag även köpt ett läppglans från Maybelline. Och texten verkar ha skavts av. Och framsidan vet inte hur jag ser det. Men jag tror att jag köpte det här på Rusta. För typ 25 kronor eller någonting. Vilket är typ halva priset jämfört med vad det säljs för i butik eller typ på Kicks eller så. Och där är färgen 150 Freshly Sliced. Och det är en jättefin rosa färg. Jag har den och nu till den mer roliga delen av den här haul-videon. Jag beställer från Kicks lite MAC-grejer, för vi har inte det där jag bor. Och då beställer jag det här från Kicks.se. Och jag tänkte visa vad jag köpte. Det första jag köpte var en concealer från MAC. Och den här heter Pro Longwear Concealer. Och jag tog i färgen NC15. Jag har hört så mycket bra grejer om den här concealern. Så jag kunde liksom inte köpa den. Ja, i alla fall. Jag kunde inte liksom motså att inte köpa den här. Och den ser då ut så här. Den lilla burken. Sen köpte jag en läppstift som jag pratade om att jag hade under läppglanset. Men i alla fall, det här är för en Myth. Och det är en väldigt, väldigt naturlig färg som ni ser. Den är jättebeige. I liksom person så här så ser den mer orange ut än vad den egentligen är. Men om man tittar på handen, den ser också ja, väldigt hudfärgad ut. Men jag tycker om den så mycket. Jag har alltså den här läppstiftet och sen den där läppglansen som jag visade över. Och jag tycker det är en jättefin kombo som kan passa till typ allt. Det sista jag köpte från MAC var en borste. Och den här har jag hört så mycket bra grejer om. Och jag kan inte göra något annat än att bara hålla med. Jag testar den lite nu på mina ögon och jag är redan jätteförälskad i den. Och det är nummer 217 och det här är typ, jag vet inte vad det hette, typ en blending brush eller någonting. Och den passar perfekt i globlinjen. Man kan använda den till ögonskugga, man kan använda den till concealer, man kan använda den till highlighter, man kan använda den till i princip vad som helst, vilket jag tycker är väldigt bra. Ifall man vill investera i en lite dyrare borste så tycker jag att den ska ha flera användningsområden och att man ska liksom ha kollat upp grejer om den. Och alla de reviews och som jag har läst om den har sagt att den är suverän, så att jag kan inte göra något än att hålla med. Sen också på ICA Maxi så köpte jag lite kuddar för det var så här 3 för 2 och jag bara, jag måste ha kuddar. Så jag köpte 3 stycken kuddar eftersom att det var 3 för 2. Och den första kudden jag köpte ser ut så här. Den är vit och typ virkad stickad med röda och grå hjärtan och typ, jag tänkte inte riktigt vad det här ska föreställa. Sen köpte jag 2 stycken likadana kuddar som ser ut
så här. Det är som typ två små björnar som bara. Och det här är typ universums mjukaste borstar. Jag skojar inte med. De här kan jag ha året runt för att de matchar mitt rum. Och just look. Så det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Det var inte jättemycket. Och om ni gillar den här videon så ge den en tumme upp. Och så hörs vi i nästa video. Hejdå!